Tjena, här står man med en ganska dålig här bär dig och ska testa hur det är när man är ute med sin mobiltelefon och filmar ute i skogen. Just nu har jag en iPhone. Ljudet är ju sådär, jag pratar ju rätt in i iPhone nu och vi ska testa såna här trådlösa mickar. De är ju så små så det nästan är löjligt och de har egentligen varit när jag provat dem innan helt värdelösa. Men de här ska tydligen vara ganska bra. Låt oss prova. Som sagt, just nu pratar jag i iPhonen och sen får vi se hur det funkar i olika scenarier. Jag börjar alltid med iPhonen och sen så tar jag de här små dingligräng-grejerna. Det här att filma med iPhone, det är ju en annan. Det är ju väldigt bra att filma med iPhone. Och detta med att använda en sån här trådlös mic, jag vet inte, kan det låta det bättre på något sätt eller? Ingen aning faktiskt. Hur det kan vara. Kolla, det är en kantarell som ligger där eller vad kan det vara? Ja, jag vet inte. Jag snackar lite grann. Man är lite nyfiken på allsvenskan hur det ska gå. Om det blir några goda mål och sådär. Tänkte det kan bli någon straff kanske sådär och lite valbedömningar eller någonting. Grejen är då när man är ute och går så här, det är ju att man undrar hur det ska gå för i allsvenskan i år. Om det blir några fina matcher och några goda mål, eller hur? Ja, sen måste ju räckvidden vara bra. Just det här testet är ju ingen idé att göra med en iPhone. För jag är ju kanske 40 meter från iPhonen där borta med den här trådlösa micken nu då. Och här står jag på mitt bästa kantarellställe. Det här är ju riktigt tragiskt faktiskt. Det är ju deppigt nu måste jag säga. Det här var ju inte alls kul att se. Vad man ska prata om egentligen är det... Jag är även orolig för reporäntan. Hur ska det gå med den? Och nu när Torkil strök sig ur näveslöjds-SM. Vem ska ta över fanan där? Ja, nej, det är mycket som inte är bra nu. Ja, jag är skeptisk alltså. Jag måste ändå säga det. Ja, den här micken är väl säkert inte heller bra. Så jag tror att den är kass. Även här struntar jag faktiskt i iPhonen för att det är... Jag vet att det blir så konstigt ljud. Va? Men hur är det när man går så här? Och varför är det så blött? Jag blir ju blöt av mina fötter. Fattar de inte det? Och så undrar man ju alltid när man går så här. Skrapar det mycket då när man vänder sig om och tar ryggsäcken så här? Hur låter det liksom i micken? Är det bina vidare ljud eller? Så här filmar ju många också. Det blir lite stressigt så här va? Och då sitter ju den här lilla grunkan här nere va? Vid jackan och så där. Och då blir man alltid lite orolig också. Ska det skrapa och greja liksom? När man, eller om man gör så borde det låta mycket men... Ja, jag vet inte. Ja, hur summerar man då det här? Ja, kort och gott. Skitbra måste jag säga. Klart positiv överraskad. Jag har provat många sådana här som har varit både billigare och dyrare. Och jag har aldrig varit i närheten av några som är så bra som dessa. Jag har ju betalat de här, köpt dem själv. Om det var 299 eller 399 kronor på Kamda. Det är ju fånigt billigt. Två mickar, en mottagare, en laddare, ett laddetui. Så man klarar sig. Den, ja, kanske 4-5 timmar om man är ute och går i fjällen. Så det är ju helt perfekt måste jag säga. Och kvaliteten är ju förvånansvärt bra. Det finns lite andra features inbyggda, såna här brusreducering och ekofunktioner. Ja, kort resumé, använd inte dem. De är jätteroliga. Vad heter de då? Vad är det för grejer? Ja, det vet jag egentligen inte. Utan det här är typiskt kinesiska no-name-grejer som ni hittar på alla såna här CD-on och Ali och allt vad nu kan heta, Amazon och sånt va. Så att det är nog bara att köpa. Jag har sett dem i massa prisklasser men det är samma grejer så köp dem billigast helt enkelt. De funkar ju alldeles utmärkt. En annan bra grej också det är ju att det är två mickar med och den skickar då inte en vänster och höger signal utan bägge är mono så att det blir ju enkelt när man är ute. För mycket bygger ju på att man faktiskt förmodligen när man filmar med såna här grejer så redigerar man ju även telefonen. Då har man ju vissa begränsningar då. Utrymme för förbättringar. Ja, det har nog inte med de här mickarna egentligen att göra. Utan det skulle nog egentligen vara att man skulle kunna spela in iPhone-micken och den här micken samtidigt. Sen mixa det när man redigerar. Det blir lite kul sådär när man sätter kameran och går förbi en vattenpöl och plaskar. Själva det plasket finns ju inte längre då. Kan man ju sätta en extern mix som filmar det också. Men det var bra om det ändå gjordes när micken, ja, telefonen stod där det var. Ni kanske inte fattar vad jag menar, men jag gör ett exempel här först. Då hör ni när jag går förbi när iPhone spelar in, då hör man det plaskandet. Och när jag har micken än så blir det ju inte samma effekt. Så ibland vill man ju ha det ena eller det andra va. Ja, jättebra grejer skulle jag vilja säga. Vi får se hur länge de håller. Än så länge de har hållit.
Det var stönt. Faktum är att nu la jag den andra micken när jag sa att det hade ju varit bra att kunna spela in bägge, men nu när jag ändå går själv här va, så la jag den andra micken här, så då kanske man hör att jag gick förbi där ändå va, och hör min röst också bra va. Kanske funkar ändå. Ja, så där ser de ut. Nu spelar jag så in med iPhonen igen va. De är just heter Ulanzi, så ser i-et ut. Två mickar, mottagaren. Laddar man den där med USB-C. Och filmen tänkte jag också redigera i min mobiltelefon alldeles nu.